Hi, I'm Johan. Welcome to my channel. Today we're going to Högsäter. It's about 4 hour drive. So if you want to come along, join us. I really appreciate if you hit that subscribe button. Maybe even a like or a comment. Doesn't matter what you sign, because the algorithm are only care about that you are doing it, not what you say. Stupid, I know, but that's the way it is. So come along for the ride. Let's go watch some racing. Dra igång racet. Och nu kör vi! Och nu är det en lugn repa han ska köra här, Nikolas, för att känna på banan, bilen. Så har han ju alla ögon på sig, så han får ta det lite lugnt. Ja, det var ju ingen bra start förstås. Enda jubel till, kom igen nu! Ja, så där ska det låta. Det är en riktig Monsterrace publik och ni är taggade och det är vi med. Det här ska bli ett race då som ni sen ska glömma, det kan jag utlova. Och Koffe tar en ganska ordentlig linje. Det är Koffe som full satsning för Daimo, verkligen. Oj, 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 oj. Ja. Val. Underbart, underbart! Kompa nu, de ger sig aldrig. Nu är det iväg i alla fall, nu ska vi se. Håll det lite lugnt här, ska vi se. Oj, oj, oj. Ja, det är bra. Se till att komma i mål här nu och så ökar vi farta allt eftersom. Graden räknar ner. Här uppe rör det med close race. Här har du Bäck ifrån ett. Ska vi inte ha några dumma tjuvstopp här utan... Åja, oh jättebra! Snyggt, snyggt! Ripan här, nu ska vi se och få igenom honom en gång till. Han är som gubben i lådan. Ja, det går klart nu. Ja,
Tuff är svår att hantera bara. Och genomför racet. Ja, kom igen nu. Vilket skjuter i motorn på Täs, alltså. Här finns det pulver. Ett ljus! Sirap Express tar den det här lekande lätt. Bilen höll fint. Det var bara det att det var... Han var lite snett. Ja, ingen fara med honom. Tittar vi ner och ser om vi kan få fram av fötter här. Kom igen nu! Andersson ska försöka förbättra sig. Mot sig har han. Vadå? Valborgstad! Ja, vi har grönt ljus. Kom igen nu! Ja, close race var ju då. Den går den normalen. Kom igen nu, kör vi! Yeah, man.
den bilen framför. Han är på de där stitslarna igen och jag vet inte om han får godkänd repa. Underbart sött! Dennis Johansson, Big Fighter! Kom igen nu! Nu följer vi med stangen här. Nu ska vi se om det är riktigt bra. Flyger åt alla håll och kanter. Ja, så det kan det gå till. Lite för hög fart in i kullen och där blir det tvärstopp. En stor applåd, Emil Ekberg! Då ska det gå till, ja. Beroende på att banan är, det är ganska jämna banor i år. Då är det inte så viktigt att ha den här fördelen av jämna banan. Vi är iväg! Det är helt jämnt! Och det blir Tess som är segrande ur den här bataljen! På allt för mycket, han får vänta tills han kommer vidare i stigen genom att ta sig i mål nu. Ja, han börjar bli riktigt varm i kläderna nu. Bilstation är klar och han är med. Nu, Red Rocket, vi är stigande!
Christian Teddy Torell. Vi är Blackadder, kom igen nu! Lekande lätt. Ja, han sparar på grejerna i Mustangen. Men bara att han blir på bilen för att rulla efter den kraften. Det är fantastiskt bra gjort. Klart för start och vi kör grönt nu! Full kontroll, Roger Rollover är vidare i stegen och vi tackar Mustangen för att han kämpar sig ända fram till startlinjen med den här bilen som de såg runt med förut. Nu sitter han och svär inne i bilen. Ja, det här var en repa. Så här är det. Match och tredje pris. Då gäller det att få en pokal med sig. Och då är det bara att ge järnet så mycket det går.
Bilen ska gå hela vägen också. Ja, han fick igång bilen igen, Koffe. Ja, surt. Surt för Koffe. Prisutdelare här som heter Varskåpet kan stå. Vi har start, kom igen nu! Åh, det blir en spelöke! Han var snabbast iväg i starten och har varit hela dagen har han visat att han äger den här tävlingen. Fantastiskt gjort. Underbara publik. Har ni haft kul idag? Ja! Nu är det så här att nu kör vi imorgon igen och då kommer ni hit igen. För då kör vi ännu en show. Nu är det... lite prisutdelning i full-size-klassen. Trea idag, Big Fighter Dennis Johansson! Stort grattis! Tvåa idag, Lambo Patrik Putte Tembrak från Stockholm! Och segrare, vinnare från Hedekas! Edwin Bergson is in Reckless! Folkets jubel!